Dagens sommargäst är Tehila Blad, en ung lovande skådespelare och dansare som vi garanterat kommer att se mer av. Hon har spelat i millenniefilmerna och Svinalängerna, vilket har gett henne en Guldbagge-nominering. I höst spelar hon Meg i den svenska uppsättningen av Phantom of the Opera, som har premiär på Cirkus i Stockholm i september. Tehila Blad, varmt välkommen hit. Tack så jättemycket. Jättekul att ha dig här i Nyhetsmorgon. Ja, det är roligt att komma. Ja, du, vi börjar. Ja, vi har bara Sverige att välja på. Ja, precis. Jag väljer... Ditt smultronställe. Det ska vara Gotland. Mm. Bredvid öster. Härligt. Så. Ni brukar inte hänga på Gotland. Nej, jag skojar bara. Jag bara, du, nej. Tog du hela Gotland? Det var ingen specifik plats. Visby mest, tycker jag. Mm. Vad är det, ja, det är som är där? Mm. Vi har varit väldigt mycket där med familjen. Och sen det jag minns från när jag var liten var just den här vid hamnen som fanns ett glassställe som jag älskade. Typ så här 100 sorters glass typ, eller vad det var. Och jag... Himmelriket. Ja, det var himmelriket för mig. Ja, vad härligt. Tehila, vi ska prata mer med dig så vi går ta plats i soffan. Vi hörde ju där i inslaget att du har ju hunnit med en hel del och är aktuell då med Fantomen på Operan nästa år. Vad exakt är det du ska spela där? Det är en roll som heter Meg, som är Kristens kompis. Hon är, eller jag kommer dansa, hon är en del av Corps de Ballet, men hon sjunger också. Och, ja. Men vad har du, alltså, du är ju lite äldre än dig, men jag själv har en väldigt stark relation till Fantomen på Operan. Ja. Vad är din relation till den föreställningen? Relation, alltså jag har alltid, jag vet inte när jag började se den, men jag kanske var 13 eller någonting när jag såg filmen. Mm. Och då blev jag helt så här... Alltså, förälskad i den. Och sen har jag alltid, alltså jag har alltid haft sånt, alltså det har verkligen varit min favoritmusikal. Och sen så, jag tror det nu 4 år sedan, så åkte vi till London, jag och mina föräldrar, och såg Peter Jöback då. Det gjorde jag med, så var det bra. Ja, men alltså det är så här, alltså jag, så sjukt helt bra. Otroligt. Och jag bara, och det har alltid så här, varit en dröm för mig att vara med där. Och sen att man, alltså att jag fick det, eller att jag, det är så här, för mig är det helt, alltså, det är fantastiskt. Ja, alltså verkligen. Va? Men är det overkligt? Ja, typ. Alltså, för mig kändes det overkligt, eller för jag, alltså, när jag gjorde audition så vågade jag typ inte ens hoppas på att kunna få någonting, för att jag vet inte, det var som att jag bara... Det var typ för stort, typ. Eller för mig var det inte så. Men det var intressant häftigt att du säger det. För jag läste en intervju med dig efter att du hade fått grymma recensioner både efter Millenniefilmen och Svinalängorna. Och då stod det så här... Jag tycker inte att jag gjorde något speciellt. Jag fattar inte vad grejen. Varför hypade ni mig för? Du kommer ihåg det här, va? Ja, jag kommer ihåg. Lite likadant här nu när du var på audition. Nej, men vem är jag? Att, ja, jag ska inte... typ... Alltså, jag har... Jag har alltid haft den så här, eller den bilden på mig själv, att man så här, vad ska jag säga, men att man, eller man inte ska ta något för givet, så tänker jag mer. Att man aldrig ska så här, ja, men jag kan det här, jag har gjort det här, det är klart jag kommer kunna, eller så här, ni vet, om man vet, utan att man, för mig är det så att jag, om jag går in och sen kör jag och sen tänker jag inte på om det ska bli, eller jag vill inte tänka så här. Jag vet inte hur jag ska beskriva, men förstår prova vad jag menar. Så att det inte blir så att man bara så här förväntar sig, för att man kanske, ja, men alla tycker att man är bra och bara, jag är så bra, och så bara går man in där. För mig är det bättre att bara vara i nuet och köra och sen... Bli positivt överraskad. Ja, om det... kanske är det, men inte heller, alltså... Det är väl en balansgång, ja, det är liksom... För man måste ju ändå veta vart man står och allt, för man ska inte heller bara... tycker att man så här, oj, nej, men, eller så här, ursäkta sig själv, så nej, men nej, kanske jag gjorde ganska, eller när jag gjorde de där inte, eller så här recension, eller att jag var lite mer så här, ja, nej, men vad har jag gjort, men jag vet inte, just när jag gjorde den audition som jag gjorde, så var det som att jag, ja, men att jag vågade typ inte, eller man, för det var så, det var så, jag älskar det verkligen så mycket att man liksom inte är typ... jag vet inte, för då blir man kanske inte... Kanske att man blir för besviken sen om man inte får, men det är inte heller det som jag tänker att jag ska
tänka. Eller vissa man tänker så här, ja, jag vill inte ha förhoppning. Mm. Om man har förhoppningar så blir man besviken. Eller så är inte jag heller, för jag är en person som drömmer mycket, jag är en person som vill mycket. Och det är inte så att jag aldrig så här, bara sitter, ni vet, så här, och inte vill. För att man, nej, men inte så, jag vet inte vad det är. Men ja. Uppenbarligen så funkar det ju det. Ja, verkligen. Whatever you do fungerar ju jättebra. Ja, ja. Du har ju verkligen en fantastisk karriär vid så unga år. Om du skulle behöva välja någon gång. Jag hoppas att du aldrig behöver välja. Jag tror du vet vilken fråga som kommer nu, va? Säkert. Att bara skådespela eller att bara dansa? Alltså, det är så svårt. För, alltså, när jag var liten, eller när jag gick ju 10 år på Kungliga Svenska Ballettskolan. Och då man blir ju verkligen inpräntad att bli... Nu ska jag bli dansare. Det är ju ens dröm sen man var liten, liksom, att bli den. Och den drömmen har man väl... Alltså, barnet som vill bli en prima ballerina finns ju fortfarande kvar inom en. Men nu så har jag börjat så här bredda mig, typ. Eller så att jag vill... Jag tror jag väljer... Oh, jag vet inte. Det fantastiska skulle jag säga det är att du är både och. Ja, men, och det är det. Får man säga så? Får man säga tyvärr så rinner tiden ifrån oss. Vi måste tacka dig så mycket där. Och, tack snälla. Nyhetsmorgon dansar vidare imorgon. Hoppas ni är med oss då. Ha det så gott.